wide, wide world. Hela världen vid. Den vill leka med mig. Jag vill leka med dig. Vad ska vi leka? Gömma. Okej, vem ska gömma sig först? Du. Okej, du får räkna. Du har hittat mig. Nu ska jag leta efter dig. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nu kommer jag. Var är hon? Nej. Ah, jag har hittat dig. Bra jobbat. Roligt.